Grinnarna har öppnat och de är iväg. Tattersall, Snickers minneslöpning. Snabb utan nummer två, Silver Ocean, som får ledningen. Två Silver Ocean tar ledningen före nummer fem, Energia Dust. Utvändigt så kommer nu nummer sex, Viviana Stream, upp på andra plats. De svänger in på den bortre långsidan, avslutar fältet. Det gör trea från slutet, åtta Giftorm. Har bakom sig nio Kopra och sista nummer 13 Berling. Två Silver Ocean. Första 400 på 25,4. På nummer två Silver Ocean före nummer sex Viviana's Dream. Invändigt har nu nummer ett Giovanni Boldini kommit upp, så nått vinnarhålet. De går in i svängen, den andra på snabba 23,1. Vid rail så går nummer 11 Avon Pearl, försöker bakifrån. Det gör nummer 10 Jimmy Mack ihop med 4 Energia Colonial. Det ser lite svårt ut där. Mellan hästar 5 Energia Dust som också rids. 8 Giftorm avancerar och kommer ju längst ut i spåren. Avhängd där 7 Eliod, 9 Kopra, 13 Berling. Vi är inne på upploppet, den tredje gick på 24,0. I ledningen nummer 2 Silver Ocean 1 Giovanni Boldini försöker. Bakom nummer 2 Silver Ocean så kommer nu hastigt nummer 11 Avon Pearl. Mellan hästar kommer nummer 8 Giftorm, fortfarande grepp för nummer 2 Silver Ocean 1 Giovanni Boldini. Ställer en allvarlig fråga. 2 Silver Ocean 1 Giovanni Boldini. Stenort. Målfoto 3.